så ser det ut som en klätterväg, men som du hör, det är också ett klaviatur, skulle kunna funka som ett piano eller en synt. Vi vet att det är mycket forskning, det är studenter, det är mycket spännande företag. Också massor med kulturaktiviteter i Kista. Men det är inte så tillgängligt. Så DAC, som betyder Digital Art Center, ska vara en publik plats som är till för de som bor, arbetar och besöker Kista. På onsdag så har vi öppning här. En invigning om man så vill. Där vi har bjudit in ganska många gäster, kommer vara talare och musik och underhållning, god mat och alla då innovatörer och upphovsmän och utställare som har varit med i den här utställningen, det är över 22 personer, kommer att finnas på plats och berätta om sina arbeten. Här till exempel Fidofilm som är med i det här projektet, som jobbar med avancerad animation till spelfilm. Tycker att det här är väldigt värdefullt, därför att Digital Art Center pekar på en koppling mellan avancerad teknik och de kreativa näringarna, eller de mer konstnärliga fälten. Och det är ju egentligen en nyckel, tror vi, vad det gäller konkurrenskraft i framtiden och så vidare. Det är den här dubbla kompetensen, det är egentligen det, eller korsbefruktning mellan många olika typer av kompetenser som Digital Art Center står för.